I Rapport ikväll. Nya diplomatiska försök att förhindra en rysk invasion av Ukraina. Läget allt mer spänt. Alla kapaciteter ser vi nu finns kring den ukrainska gränsen för en militär operation, en intervention eller en invasion. Kraftiga börsras världen över som en följd av krigshotet. Och kärlek i fokus idag på Alla hjärtans dag. Det är ofta så här, om man känner sig kär eller har blivit kär eller har väldigt stark vänskap med någon, då skulle jag säga, då känner man sig varm och glad liksom. Välkommen till Rapport. Ja, oron ökar för en rysk invasion av Ukraina. Samtidigt håller Rysslands utrikesminister dörren öppen för fortsatta samtal. Idag besöker Tysklands förbundskansler Olaf Scholz Kiev för möte med Ukrainas president Volodymyr Zelensky. Diplomatoffensiverna har avlöst varandra. Idag var det den tyske förbundskanslerns tur att träffa Ukrainas president i Kiev. Ich mache hier in Kiew noch einmal deutlich, dass die Souveränität und die territoriale Unversehrtheit der Ukraine für Deutschland nicht verhandelbar sind. Wir erwarten deshalb von Russland eindeutige Schritte zur Deeskalation der gegenwärtigen Spannung. Ukraina har inte gett upp tanken på ett medlemskap i NATO, förklarade Zelensky efter mötet. Imorgon ska Scholz träffa president Putin i Moskva. Rysslands utrikesminister gav idag Putin rådet att fortsätta samtalen med väst. Мы предупреждаем о недопустимости бесконечного ведения разговоров на вопросы, которые требуют решения сегодня. Но все-таки, наверное, будучи главой МИДа, я должен сказать, что шанс есть всегда. Samtidigt har den ryske försvarsministern meddelat Putin att en del av de militärövningar som Ryssland håller med Belarus närmar sig slutet. Mer än ett dussin länder, däribland Sverige, har uppmanat sina medborgare att lämna Ukraina. Men Andreas Flodström, som driver ett IT-företag i landet, kommer att stanna kvar. Så det är ganska liksom, stor kontrast på om man så att säga, följer informationsflödet och om man fokusera på sitt dagliga liv. Om man hade varit i Kiev över helgen som turist så hade man väl säkert packat väskan och åkt hem. Men när man har sitt liv och sitt bolag uppbyggt här så är det steget, och anställda för den delen, så är det steget större. Och det norska flygbolaget Norwegian slutar flyga över ukrainskt luftrum på grund av det spända säkerhetsläget. Brittiska British Airways har tagit liknande beslut, medan nederländska KLM stoppat alla flyg till Ukraina, något även tyska Lufthansa överväger. SAS meddelar att man inte gör några förändringar i nuläget, men att man följer utvecklingen noga. Vår korrespondent Bert Sundström är nu med oss direkt från Kiev. Bert, hur tolkar du de senaste ryska utspelen? Ja, det som hände mellan Putin, utrikesminister Lavrov och försvarsminister Shoigu idag kan jag nog tolka som att Ryssland öppnar i alla fall dörren på glänt till någon typ av nedtrappning. Därför att om övningarna som vi då har rapporterat mycket om avslutas och när Lavrov säger till Putin att vi måste fortsätta att samtala, och dessutom kommer ju Tysklands förbundskansler att prata med Putin imorgon på plats i Moskva, så är det ändå tecken som i alla fall inte gör läget värre än vad det var i förrgår. Bert, du är ju på plats i Kiev. Hur resonerar man där kring krigshotet nu? Man vet ju att krigshotet finns och man har förberett sig på det här i månader på många olika sätt, med en sorts hemvärn som byggs upp, med rustning av armén och så vidare. Sen så är ju folk lite luttrade. De vet ju att det här har pågått nu mer eller mindre på samma sätt i 8 år med kriget i östra Ukraina. Så att folk, ja, de är naturligtvis oroliga och bekymrade, men också lite trotsiga att kommer att försvara vårt land och det kommer att gå bra. Och de diplomatiska försöken fortsätter. Vad kan vi vänta oss nu närmast?
Ja, vi kan vänta oss i alla fall några dagar till av samtal på olika nivåer och med olika spelare i det här dramat. Men sen om det kommer att fortsätta i veckor eller månader framöver eller om det kommer att sluta med någon form av ryskt militärt ingripande i Ukraina inom en vecka eller så, det vet vi fortfarande inte. Men alla säger nu att de vill inte ha krig utan vill ha en diplomatisk lösning. Stort tack Bert, med oss direkt från Kiev. Sveriges överbefälhavare Mikael Bydén träffade idag statsminister Magdalena Andersson och ÖB underströk att läget är allvarligt. Alla kapaciteter ser vi nu finns kring den ukrainska gränsen för en militär operation, en intervention eller en invasion. Nu handlar det om intention från rysk sida. Vad är man beredd att göra? Vilken risk är man beredd att ta? Både Mikael Bydén och Magdalena Andersson beskriver säkerhetsläget som allvarligt. Statsministern berättade att hon fortsatt haft mycket kontakt med bland annat Europeiska unionen, USA, Storbritannien och NATO. Senast i morse pratade hon i telefon med Lettlands premiärminister och Litauens president. Här är det viktigt att vi är enade och talar med samma röst i, från Europeiska unionen, också NATO och den transatlantiska länken. Och där vi också är väldigt tydliga med att ytterligare rysk aggression kommer att få allvarliga konsekvenser för Ryssland. Och det har varit skakigt på världens börser idag som en följd av det spända läget. Stockholmsbörsen rasade över 4% i morse men återhämtade sig och stängde på minus 2,5%. Ja, det är ju en följdeffekt egentligen av att de amerikanska börserna gick ner sent i fredags och det i sin tur berodde ju i stor utsträckning på nyheterna från Ukraina, Ryssland-konflikten och att man bedömde det då från amerikanskt håll framförallt som att riskerna för invasion har ökat. Samtidigt som börsen skakar så fortsätter energipriserna att öka och priset för ett fat Nordsjöolja börjar nu närma sig $100, vilket gjort att både bensin och diesel vid pumpen nått nya prisrekord idag. Och Sverige har nu världens dyraste diesel. Ja, det märks ju väldigt tydligt, inte minst för hushållen som har det rekorddyrt att tanka bilarna. Men också jättehöga elnoter och elräkningar som ju ligger högre än vad vi egentligen har sett någonsin tidigare. Men det märks ju också för företagen förstås. De får dyrare att producera, så småningom så vältras de kostnaderna över på kunderna. Och så får vi den här inflationen som vi pratar om väldigt mycket nu. Så att, det märks på flera sätt. Ett fullskaligt krig i Ukraina skulle innebära stort mänskligt lidande och stora ekonomiska skador. Men vapenskramlet och det uppskrämda oljepriset som vi nu ser finns det de som tjänar på. Ja, vi ser att olje- och gaspriser har stigit väldigt kraftigt. Och på kort sikt så gynnar ju det den ryska statskassan i och med att man säljer så mycket olja och gas på världsmarknaden. Så det är den kortsiktiga effekten av den här osäkerheten. Kan man säga att rysk ekonomi till och med tjänar på det här vapenskramlet? Alltså den tjänar rent statsfinansiellt på det på kort sikt. Men däremot så har vi ju företag och individer som kanske vill importera varor, starta företag, investera. De gynnas ju inte av det här vapenskramlet. Ja, kraftiga börsras världen över. Kristina, hur kommer det sig att det blir så starka reaktioner på det som nu händer? Jo, för att alltså själva kriget det är ju någonting som drabbar människorna i Ukraina förstås, först och främst. Men när det gäller rent ekonomiskt så påverkar det här krigshotet många fler än bara Ukraina och Ryssland. Om det skulle bli sanktioner mot Ryssland, till exempel mot banksystemet, ja, då skulle ju det påverka många som har affärer och investerar i Ryssland. Men framförallt så är Ryssland världens största oljeproducent. Och i och med det så kan de ju påverka oljepriset för alla. Och sen så står de för 40% av gasförsörjningen i EU. Och det har vi ju sett redan att det har gett energikris och stigande elpriser. Därför att Tyskland då bland annat är beroende av gas från Ryssland. Så att där har Putin ett väldigt kraftfullt ekonomiskt vapen kan man säga. Och stora börsras såg vi idag. Kommer det att fortsätta att vara så här oroligt?
Det är ju svårt att säga, men generellt så är det här krigshotet någonting som har förutsättningar att skapa väldigt stora svängningar, därför att det är i stort sett omöjligt att räkna på den ekonomiska risken här. Det är ju så det går till att göra aktieaffärer, att man räknar på risk och tjänar pengar. Men det är såklart att det är mycket, mycket svårare att räkna på vad Putin ska göra än till exempel på vad riksbankschefen Stefan Ingves ska göra. Stort tack, Kristina. Gruvjätten LKAB gjorde ett rekordresultat förra året med en vinst som ökade med 130%. Och därmed blir det rekordutdelning till staten, 12 miljarder kronor. Ja, det är ju det bästa vi någonsin har gjort. Det är drygt 26 miljarder på helårsresultat, så att det är väldigt bra. Ja, svenska järn- och stålföretag går som tåget. LKABs omsättning ökade med 50%. Vinsten ökade med 130%. Och förklaringen till framgången, det är varken nya marknadsandelar eller ökad produktion. LKAB drar nytta av rejält ökad efterfrågan på järn och stål. Det är en större efterfrågan vad det finns utbud, utan det är fråga om produktionskapacitet. Vi kör våra anläggningar så fort och så effektivt som vi bara kan. Och tittar man i bokslutet så är höga världsmarknadspriser på järnmalm en viktig faktor här, 21. Ja, men så är det. Det pratas mycket om satsningar på fossilfritt stål i Norrbotten. Men rekordvinsten för LKAB handlar om lönsamma affärer med gammalt hedligt järn i såna här pellets som kräver kol och koks och säljs över hela världen. Även ståljätten SSAB, som sen gör stål av järnet, visade rekordresultat i år. Och för ägaren staten, alltså vi, blir det klirr i kassan. Vi ska dela ut 12 miljarder till ägaren. Okej. Så att det är ju stora pengar vi levererar. Drygt en tusenlapp per svensk. Någonting i den storleksordningen, ja. Både LKAB och SSAB satsar stort på framtidens fossila järnsvamp och stål. Då ska vätgas ersätta kolet, vilket på sikt kommer kräva 50 terawattimmar el. Men mest bråttom är inte ny kraft, utan nya ledningar till anläggningarna utanför Gällivare. Och LKAB oroas här för att kommunala veton och tillståndsprocesser ska försena hela den gröna utvecklingen. Självklart. Det som kommer att styra takten på våra klimatåtgärder, det är i vilken omfattning vi får tillgång till mark och tillgång till tillstånd att göra de förändringar som är nödvändiga. Nu till de intensiva striderna i Jemen. På båda sidor i konflikten rekryteras barn till striderna. Och enligt FN har minst 2000 barn dödats i konflikten sedan 2020. Vårt team i Jemen har träffat 13-årige Mohammed som togs till fånga av Houthi-rebellerna och skickades till fronten. Idag har han börjat skolan igen, men vägen tillbaka är lång. Han köpslår vant om priserna och ingenting på utsidan berättar om den vändning livet nyligen har tagit. Han var 10 år och spelade fotboll med en vän när de fördes bort med lastbil. Och Mohammed Naji blev en av tusentals barnsoldater vid Jemenkrigets frontlinjer. Vid fronten vapentränades Mohammed som de andra barnen, men han var för liten för att sändas ut i strid. Istället fick han förse Houthi-rebellernas trupper med vapen, mat och ammunition. Rekryteringen av barnsoldater är en av de grymmaste sidorna av krigets verklighet här i Jemen. Enligt en ny FN-rapport har minst 2000 barnsoldater dödats i strider mellan regeringsstyrkorna och Houthi-rebellerna sedan år 2020. Här utanför Marib har striderna trappats upp och barn finns bland de dödade under den senaste månadens strider. Enligt FN så använder sig båda sidor i konflikten av barnsoldater.
ما حصلنا الأسرى المجندين الصغار الذي لم يبلغوا يعني سن ال 12 إلى من العاشر إلى يعني 14 عام. Efter att Mohammeds farbror hittade honom och han förhandlades ut har han fått hjälp av en psykolog och idag går han i skolan igen. والله نحن تأثرنا كثير وبعد تحاولنا نحن ننزله ونوعيه من هذه الحروب يدرس دراسة أحسن. Vännen som Mohammed fördes bort tillsammans med dödades i strid och mardrömmarna finns fortfarande kvar. Men vägen mot ett mer vanligt liv har ändå börjat. Shu helmak bil mustaqbal enta. La min harbi. Ma hass ani adbah. Aqul lish badal tajnid yadrasun. Och vi stannar kvar i Jemen där fem FN-anställda har kidnappats utanför Aden. Enligt FN fördes de bort efter att ha genomfört ett fältuppdrag. Det är inte känt vilken grupp som står bakom kidnappningen. Två pendeltåg har kolliderat med varandra nära tyska München. Minst en person ska ha omkommit och omkring ett 40-tal skadats, varav några allvarligt enligt tyska medier. Olyckan inträffade mitt under rusningstid strax före klockan 17. Orsaken till olyckan är fortfarande oklar och en stor räddningsinsats pågår. Sverige nu. Folkhälsomyndigheten rekommenderar alla över 80 år att ta en fjärde dos vaccin. Rekommendationen gäller även personer som bor på särskilt boende och de som har hemtjänst eller hemsjukvård. Anders Tegnell konstaterar att en påfyllnadsdos stärker skyddet mot coronaviruset. Nästan 13 300 företag gick i konkurs mellan mars 2020 och december 2021. De allra flesta av dessa hade färre än 50 anställda. SVT har återvänt till två av de småföretagare som vi berättat om under pandemin. Den här tiden förra året ekade det tomt i Kenneth Covenants restaurang. Totalt höll han stängt i 4 månader och så här sa han i februari 2021. Det är tungt för att vi tar in vatten i båten och det sjunker. Mm. När det där spelades in så kämpade jag för att hålla tårarna borta av ren smärta. En annan småföretagare som SVT besökte förra våren är Annette Hansson. Hon driver ett företag som arrangerar bröllop, danser och andra evenemang. Åh, jag bara tänker den dagen som coronan är över. Jag ska stå där framför entrékassan och krama varenda gäst som kommer. Åh, jag ryser bara. Får tårar i ögonen. Mellan mars 2020 och december 2021 var det 13 295 företag som gick i konkurs. Och en stor majoritet, 13 234, var småföretag med färre än 50 anställda. Det är drygt 1000 färre konkurser jämfört med samma period före pandemin. Många småföretag klarade sig eftersom de fick statligt stöd. De företag som inte klarar sig i en stark konjunktur i den konkurrens som finns, då är det dessvärre så att då får man nog försöka hitta andra uppgifter och då är det snarare individen man ska stödja än företaget. Och trots en underliggande oro hos Kenneth Kovnen och Annette Hansson så ser de med tillförsikt på framtiden. Nu är det ju planerat, det blir ju dans här på Valborgsmässoafton. Jag har ju sagt att jag ska stå och välkomna alla med en kram, men man ska nog vara lite återhållsam där kanske. Det blir väldigt många kramar, men ett jättestort leende. Det blir 51-årsfester och 52-årsfester och 61-årsfester och 62-årsfester. Äntligen kan vi ta emot gäster igen. Det kommer bli så fantastiskt. Regeringen vill ge jordbruket 1 miljard kronor i krisstöd i vårändringsbudgeten. Detta på grund av de kraftiga prisökningarna på el och diesel. Förslaget ligger i linje med de tidigare kraven från både Centerpartiet och LRF. Stödet ska omfatta cirka 26 000 företag inom jord-, skogs- och vattenbruksnäringarna. Fokus för regeringen har varit att hitta ett sätt som på snabbast och enklast sätt ger stöd för de lantbrukare som har det tufft. Rent konkret kommer stödet att vara en tillfällig stöd på 300 miljoner kronor som kommer betalas ut i stöd till fjäderfä, grissektorn och växthusföretagen. Utöver det kommer stödet att betalas ut i form av en utökad skattenedsättning för diesel som används i jord- och skogsbruk med 2 kronor per liter. På
på Alla hjärtats dag. Förra året fick jag nytt hjärta. Det betyder jättemycket faktiskt. Jag kommer aldrig att glömma den dagen. Nytt liv på Alla hjärtans dag. Under 2021 transplanterades fler hjärtan än någonsin på universitetssjukhuset i Lund. 36 jämfört med 28 hjärtan året innan. Bakom ökningen ligger bland annat ett bättre nationellt samarbete. This is a great opportunity for us to hone our skills in a harsh winter environment. Försvarsmaktens vinterenhet i Arvidsjaur är just nu högintressant. Allt fler utländska förband lockas till vinterenhetens utbildningar i kallt klimat. Bara under de senaste 5 åren har antalet kursdeltagare femdubblats. Just nu är det faktiskt intresset så stort så att vi har svårt att möta det. Den här typen terräng och temperatur är inte något vi arbetar med normalt, så det har varit en kämpe överraskelse. Och se hur svårt det egentligen är att arbeta i det här miljön. Ett påvebolasigill är otroligt ovanligt i Sverige. Vi känner bara 8. Ett ovanligt medeltidsfynd har hittats i Roma på Gotland. Det halva sigillet av bly har suttit på ett brev från påven Johannes den 22 som dog 1334. Men de här visar ju att det har funnits någonting på den här platsen som har haft direkt kontakt med makten i Europa. Tullen beslagtog cirka 6 ton narkotika förra året. Drygt hälften, 3,2 ton, bestod av cannabis. Beslagen av kokain ökade med 21% jämfört med året innan och amfetamin ökade med 53%. Ja, det är ju Alla hjärtans dag idag och SVT:s lilla Aktuellt gav sig ut för att prata med några som kan det här med kärlek. Det är ofta så här, om man känner sig kär eller har blivit kär eller har väldigt stark vänskap med någon, då skulle jag säga, då känner man sig varm och glad liksom. Hur gör man att någon blir kär igen? Jag tänker typ så här, att man kan göra så att den börjar skratta eller liksom bli glad. Och hur flörtar man? Rynka med ögonbrynen, försöka se snygg ut och försöka få den att prata med en och kanske få den att skratta. Tjena kexet, står här och smular. Härligt, och nu vädret och våren är på gång, men ja. Vintern håller ändå sitt grepp om Sverige, eller hur? Ja, det gör den. Det är ju en evig kamp där mellan den kallluften och mildluften som försöker ta kommandot över landet. Och vi har ju över Europa också ungefär samma väderläge med många lågtryck som kommer in från Atlanten och drar vidare bort österöver. Och ett sånt har kommit in över Iberiska halvön och fortsätter sedan att röra sig vidare österöver. Och under morgondagen ger det då en del snöfall i Alperna och dessutom lite småstökigt väder i delar av Italien, sedan också Balkan med åska som följd. Men vi ska faktiskt ta och titta på ett lågtryck som ligger ganska långt där borta i väster. Det har siktet inställt på Skandinavien och kommer att passera oss, kan ge en del svårigheter här under torsdagsdygnet. Men kanske blir som förra gången att det kommer längre söderut. Men just nu så är det i alla fall Götaland som kommer att komma ta in det där. Just nu så finns det ett område med snöfall som har gett ganska stora mängder över norra Värmland, västra Dalarna. Snöfallsvarning ligger kvar där faktiskt fram till, kan man säga, mitt på dagen. Ett par decimeter som kan falla där. Dessutom så när det här snöfallet fortsätter vidare norröver så kan det komma ganska stora mängder också in över Jämtlands län. Det här letar sig sen vidare norrut. Det är ganska klart längst upp i norr, lokalt ner mot 25 minusgrader. Men nu efterhand så kommer ju kylan att dämpas. Tack vare att molnen glider in där i söder så är det en omgång med regn och regnskurar som ganska snabbt passerar och mildluft som drar in över landet. Snöfallet i norr, ja, det stannar upp och så försvagas det allt mer. Får förstärkning av ett som kommer in söderifrån. Det är faktiskt det som tar all kraft från det nordligaste och det kommer att röra sig ungefär samma bana som det föregående. Och också det här kommer att dö ut i landets norra halva efterhand. Fortfarande så är det vid lite mild luft som kommer in här i söder. Kan vara en del solchanser. Regn blir det ju då i den södra halvan. Sen övergår det här till någon form av blandning. Regn, blötsnö när det väl kommer upp över södra Norrland. Sen är det då rent snöfall när det
i den norra delen. Framåt till torsdagen sen, det är då det här lågtrycket från den västra delen av Atlanten kommer ganska raskt passera ner här. Götaland ser ut att få en del snöfall. Återigen kan bli lite småstökigt väder. Annars lugna förhållanden i norr, men det är ju lite lättare snöfall som fortfarande ligger kvar. Under fredagen, troligtvis en mellandag, ganska vackert väder på många håll. Under lördagen lite kallare luft som kommer ner och ett nytt lågtryck som passerar den södra halvan av landet. Och sen kan det faktiskt bli en del solchanser sen fram på söndag. Katarina. Mm, tack Per-Erik. Senare rapport sänds 22.30. Nu närmast lokala nyheter och vi önskar trevlig kväll.